Utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna, på interpellation 124 av Jasmine Posio, Vänsterpartiet, aborträtten i Polen. Ordet går först till utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Jasmine Posio har frågat mig vad jag och regeringen gör för att stödja rätten till abort i Polen, om jag avser att agera för att EU ska hålla inne medel till länder som inte skyddar demokrati och kvinnors rättigheter. Kvinnors och flickors rättigheter, inklusive sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter, är mänskliga rättigheter. Sverige anser att tillgång till säker och laglig abort ingår i dessa rättigheter. Den svenska ståndpunkten är välkänd för Polen och vi framför den till polska företrädare i olika sammanhang. I den bilaterala dialogen och i EU-sammanhang diskuterar vi med Polen frågor som förenar, men också frågor där vi har olika perspektiv. Frågor om mänskliga rättigheter, och då särskilt flickors och kvinnors rättigheter samt hbtqi-personers rättigheter, är prioriterade under samtalen. Polska kvinnor har redan idag möjlighet att resa till Sverige för att genomgå abort. År 2008 togs kravet på att vara svensk medborgare bort i abortlagen. I likhet med vad som gäller beträffande övrig hälso- och sjukvård som ges till EU-medborgare kommer regionens kostnader att ersättas av kvinnans hemland, givet att kvinnan har en försäkring i hemlandet. Ersättningen baseras på kvinnans försäkring. I det fall den inte täcker abort så får kvinnan själv stå för kostnaden. En bedömning av huruvida vårdbehovet inte kan anstå av medicinska skäl behöver göras i varje enskilt fall. För närvarande pågår diskussioner om EUs nästa fleråriga budget, inklusive villkoret att EUs medel ska förvaltas på ett sätt som är förenligt med unionens grundläggande demokratiska värden och rättsstatens principer. Den här förhandlingen är nu, som alla känner till, slutförd. Regeringen vidhåller att EU-medel inte ska gå till medlemsstater som inte lever upp till rättsstatens principer. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten och det är då Jasmine Posio, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, på 1960-talet var den svenska abortlagstiftningen mycket restriktiv och många kvinnor åkte ju från Sverige till Polen för att göra abort. Detta ändrades 1974 när Sverige äntligen införde den abortlag som gäller än idag. Det är nämligen välkänt att abortförbud inte hindrar kvinnor från att göra abort. Det gör det bara mycket farligare. I länder där abort är tillåtet görs enligt Guttmacher Institute 34 aborter per 1000 kvinnor. Där abort endast tillåts om kvinnans liv är i fara är motsvarande siffra 37. Alltså fler i de länder där det nästintill alltid är olagligt. Istället görs aborterna i smyg utan tillgång till varken medicinsk utrustning eller utbildad personal. Förutom det stigma och det trauma en sådan abort kan föra med sig är risken för allvarliga skador överhängande. Varje år dör 47 000 kvinnor och flickor i samband med osäkra och illegala aborter enligt Världshälsoorganisationen. Samtidigt konstateras att så gott som alla dödsfall eller funktionshinder i samband med aborter skulle kunna förhindras, bland annat genom säkra och lagliga aborter tillhandahålls. När stödet för det kommunistiska styret i Polen minskade under 80-talet växte solidaritetsrörelsen starkt med stöd av den katolska kyrkan. Och när styret föll 89 fick den katolska kyrkan politiskt inflytande och redan 1993 inrättades en väldigt restriktiv abortlagstiftning. Numera tillåts abort endast efter våldtäkt, vid fara för mammas liv eller vid allvarliga fosterskador. Men regeringspartiet Lag och rättvisa är inte nöjda med det utan vill inskränka aborträtten ytterligare. Abort ska endast tillåtas vid våldtäkt eller vid fara för kvinnans liv eller hälsa. Det görs alltså färre än 2000 legala aborter i Polen och enligt kvinnoorganisationerna uppemot 200 000 utomlands eller illegalt per år.
Sedan 93 har protestaktioner genomförts i Polen och solidaritetsaktioner i andra länder, men de har inte räckt för att ändra lagen. De senaste åren har protesterna tack och lov varit tillräckligt stora varje gång ytterligare restriktioner lagts fram. Och när förslaget om att inskränka abortlagen ytterligare skulle tas i konstitutionsdomstolen istället för i parlamentet blev protesterna massiva trots pandemin. Det visar tydligt att människor i Polen har fått nog av den polska regeringen och ger sig ut i protester trots att de riskerar att bli coronasmittade. Den polska regeringen har därför meddelat att man avvaktar med implementeringen av lagen, men trots det har sjukhus redan börjat neka kvinnor den ynka abortvård de har rätt till. Och det är jättebra att kravet att vara svensk medborgare togs bort i abortlagen 2008. Däremot vet vi att det inte är säkert att en utländsk kvinnas försäkring täcker abortkostnaderna, och det kan bli en dyr historia för den som behöver göra en abort. Det är därför vi i Vänsterpartiet föreslagit att tillsätta en utredning om hur subventionerade aborter för utländska kvinnor ska kunna erbjudas i Sverige. Och det kan jag tycka att en regering som driver en feministisk utrikespolitik borde kunna gå med på. Så jag undrar, hur ser utrikesminister Ann Linde på det? Och den kompromiss som tagits i EU när det gäller rättsstatens principer och unionens grundläggande värderingar ses ju som en vinst från båda sidor. Dessvärre vet vi inte vem som får rätt förrän utlåtande ges i EU-domstolen. Kan vi, utrikesminister Ann Linde, lita på att regeringens vidhållande att EU-medel inte ska gå till medlemsstater som inte lever upp till rättsstatens principer står fast genom hela processen? Tack! Tack för det. Då går ordet till utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, precis som Jasmine Posio säger så är ju det beslut som den polska konstitutionsdomstolen nyligen har fattat ett stark begränsning i den redan mycket restriktiva polska abortlagstiftningen. Det är därför ett bakslag för polska kvinnors och flickors rättigheter. Vi har sett hur domstolens beslut har lett till folkliga protester i Polen. Det är omfattande protester, det är inte bara i Warszawa utan det är faktiskt runt om i hela landet. Och de fortsätter. Det visar att det finns en stark inhemsk opinion i frågan. Konstitutionsdomstolens beslut har ännu inte publicerats och det gör att de nya inskränkningarna i den polska abortlagstiftningen inte har trätt i kraft. Det är oklart när det sker, men oron kvarstår ju för att man redan har börjat och att det ska bli ännu fler inskränkningar i praktiken. Som Jasmine Posio påpekar så innebär inte förbud mot eller begränsning av aborträtten att antalet aborter minskas. Det gör bara de mindre säkra och potentiellt livshotande. Vår ståndpunkt i abortfrågan är väl känd för Polen och vi framför den till polska företrädare i olika sammanhang. Till exempel tog jag upp frågan vid mitt senaste samtal för några veckor sedan med Polens utrikesminister. Jag tog då också naturligtvis upp frågan om hbtq-personers rättigheter. Det är prioriterade frågor i de här samtalen. Vår ambassad i Warszawa har också välutvecklade kontakter med polska kvinnoorganisationer och de deltar regelbundet i olika aktiviteter för att stötta det polska civilsamhället och kvinnoorganisationerna. Som vi har konstaterat så har alltså polska kvinnor redan idag möjlighet att resa till Sverige för att göra abort. Kravet på att man ska vara svensk medborgare finns inte längre, men naturligtvis är det så att om man inte har en försäkring som gör att landet täcker det, då får kvinnan själv stå för kostnaden. Jag tror att det skulle gå alldeles för långt att börja betala för olika typer av vård i EU, för då kommer vi in i en diskussion, vad är det som man ska betala eller inte betala. Så som det ser ut nu så står vi fast vid den linje som vi har hittills. Tack för talman. Tack för det. Då ordet till interpellanten Jasmine Posio, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack fru talman och tack utrikesminister Ann Linde för svaret. Ja, vi får verkligen hoppas att Polen får mindre medel tilldelat sett till hur landet agerat och fortsätter agera i strid med de mänskliga rättigheterna. För oss som tror på demokratiska och mänskliga rättigheter är det en självklarhet att det inte enbart räcker med att en kvinna får rösta för att allas demokratiska rättigheter ska anses tillgodosedda. Det krävs att en kvinna har tid och möjlighet att delta i samhällslivet. Det krävs att en kvinna får lov att bestämma över sin egen kropp.
Det är därför vi i Vänsterpartiet har stridit för förskolor, sexualundervisning, preventivmedel, legala aborter, jämställda löner och delad föräldraförsäkring. Vi har haft de flesta partierna emot oss, men sakta men säkert har nästan alla sällat sig till hyllningskören för hur långt vi har kommit i Sverige när det gäller jämställdheten, även om vi vet att vi har en bit kvar att gå. I Polen går det ju i motsatt riktning. Sexualundervisning förbjuds i skolan då det anses bidra till sexberoende och förvirrad könsidentitet. Och när Pride-demonstrationer genomförs anordnas motdemonstrationer av kyrkan och nationalisterna. Att nationalistiska och konservativa regeringar och presidenter ger sig på kvinnors rättigheter, det är inget nytt. Inte heller att de ger sig på andra demokratiska och mänskliga rättigheter, för det hänger ju ihop. Enligt Reportrar utan gränser sjönk Polens pressfrihetsindex med 33 placeringar från det att Lag och rättvisa tillträdde 2015. Journalister hotas med fängelse. Public service-kanaler är nu nationella medier vars uppgift är att vara propagandamaskiner för det styrande partiet. Och häromdagen köpte det statliga energibolaget upp en mediekoncern med 20 lokaltidningar. Varifrån ska folket höra oberoende och oppositionella visioner? Hur kan vi, utrikesminister Ann Linde, säkerställa att den polska befolkningen ska slippa matas med enbart propaganda? Den polska regeringens exceptionella sätt att genom 15-årig sänkning av domares pensionsålder byta ut stora delar av domarkåren och själva tillsätta nya domare har lett till en politiskt styrd domstol. Och vart ska då folket vända sig för att få en rättvis rättegång? Ett uppenbart bevis på att Polen inte följer rättsstatens principer. Jag hade ett digitalt möte häromdagen med tre polska aborträttsaktivister. Dels efterfrågade de officiell information om vilka rättigheter polska kvinnor har när det gäller aborter i Sverige. De sa även att den massiva motståndsrörelse med hundratusentals demonstranter runt om i Polen består av flera rörelser utöver kvinnorörelsen. HBTQI, miljö, Fridays for Future och vänsterrörelser är med. För att för dem är det självklart att alla mänskliga rättigheter hänger samman. Det är inte bara en som attackeras av den polska regeringen, utan flera. Och nu har de fått nog. Därför är det så viktigt att utrikesminister Ann Linde och jag har den här interpellationsdebatten. Både för att visa rörelserna i Polen att Sverige står i solidaritet med dem. Men även för att visa Polens regeringsparti och president att vi inte backar för att kritisera deras auktoritära ledare. Och nu låter det ju som om jag talar för oss båda, men jag vågar nog påstå att Ann Linde håller med mig om att vi i kammaren behöver lyfta kvinnors situation i Polen. Tack för den. Går ordet till utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack för talman. Jag håller absolut med Chassin Posio att det är viktigt att vi har de här debatterna i kammaren, och vi har haft det tidigare och jag välkomnar verkligen det. Däremot så måste jag säga att det är inte riktigt korrekt att det skulle vara Vänsterpartiet som har drivit alla frågor om kvinnor och jämställdhet. Jag vill påminna interpellanterna om att de liberala kvinnorna och de socialdemokratiska kvinnorna var helt avgörande för att vi överhuvudtaget skulle få en rösträtt som gör att vi kan stå här idag och diskutera de här frågorna. Det socialdemokratiska kvinnorförbundet har också genom ända sedan de startade kämpat för kvinnors rättigheter, inklusive sexuella och reproduktiva rättigheter. Så att det är inte korrekt att säga att det var Vänsterpartiet och inte de andra partierna som sen anslöt sig. Men jag tror inte att Jasmine Posio vill gå in på historien för Vänsterpartiet. När det då gäller sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter så menar vi att det är mänskliga rättigheter. Därför ska det tas upp också när man diskuterar mänskliga rättigheter. Säker och laglig abort är en mänsklig rättighet. Var och en har rätt att bestämma över sin egen kropp, sin egen sexualitet och reproduktionen. Det här är en högt prioriterad fråga för regeringen såväl på global nivå som på EU:s nivå. Under 2020 så har det varit särskilt fokus på utrikesförvaltningen för att säkerställa att SRHR omfattas i responsen på covid-19. Och här ingår tillgången till lagliga och säkra aborter, och det har varit en huvudprioritering. Flera utlandsmyndigheter för i sina länder en dialog om och bevakar lagstiftning och lagförslag som begränsar aborträtten.
Inom EU så driver vi på för att vi ska vara för att EU ska vara en stark aktör som framhåller SRHA på den internationella arenan, inte minst inom FN. Och nu har ju EU:s handlingsplan för jämställdhet och kvinnors egen makt och EU:s utvecklingspolicy, nytt europeisk samförstånd om utveckling, vår värld, vår värdighet, vår framtag, varit utgångspunkter för EU:s externa arbete med sexuell och reproduktiv hälsa. Det här är åtagande som EU:s medlemsstater står bakom. Vi har också varit drivande för att EU:s nya handlingsplan för jämställdhet i de yttre förbindelserna lyfts fram och att man har SRHA som ett eget målområde. Tyvärr är det så att det politiska motståndet har ökat, och jag fick just nu innan jag gick in här i kammaren idag veta att Polen och Ungern har veterat den nya jämställdhetsplanen. Och det är ju naturligtvis väldigt problematiskt, och därför så är det absolut angeläget att vi fortsätter från alla krafter som är för säkra och legala aborter, som är för SRHA-frågor, agerar tillsammans. Tack, fru talman. Tack för det, och då går ordet till för ett avslutande inlägg till interpellanten Jasmine Posio, Vänsterpartiet. Varsågod. Ja, tack fru talman. Och nu kan det ju emellanåt låta som att utrikesminister Ann Linde och jag är helt ense, och så är det ibland när det gäller mänskliga rättigheter. Det är inte så att vi inte tycker att regeringen inte gör någonting alls, men jag anser att mer behövs. Det är bra att utländska kvinnor kan genomföra aborter i Sverige, men vi vet att det som är i störst behov av abort är de med lägst inkomst. Därför vill jag åtminstone utreda om inte Sverige kan erbjuda subventionerade aborter. Idag har vi pratat om Polen, som enligt VDM, en forskargrupp på Göteborgs universitet, är det tredje mest autokratiserande landet i världen under det senaste decenniet. Anledningen till att inte helt har slagit slint i Polen är enligt VDM att de har så kraftig folklig motståndsrörelse. Därför är det viktigt att den rörelsen får vårt stöd som det får här idag. Staffan I. Lindberg, föreståndare för VDM-institutet, säger citat: "Auktoritära ledare får råg i ryggen och använder samma taktik som fungerat för andra autokratiserade länder för att till exempel komma åt media och civilsamhälle." Slutcitat. Under 4 års tid har världen haft en sån ledare, som dessutom fått enormt globalt medialt genomslag i egenskap av president i USA. Och det första Trump gjorde var ju att införa the gag rule. Och nyligen stod USA värd för en virtuell ceremoni där en deklaration mot abort undertecknades. Bland annat Polen, Ungern, Turkiet och USA skrev under. Inte nog med att de vill inskränka aborträtten. I dessa länder har det gjorts hand i hand med hot mot och fängslande av människorättsaktivister och journalister och smutskastning av erkänd media. Och jag hoppas att denna kapplöpning mot fundamentalism och autokrati tappar fart när Biden tillträder som president. För vi behöver inte färre demokratier i världen, utan tvärtom att hela världen blir demokratisk, jämlik och jämställd. För kvinnors och flickors rätt att bestämma över sin egen kropp. Här, i Polen och i hela världen. Tack och god jul förresten. Tack för det. Och då går ordet för ett avslutande inlägg i interpellationsdebatten till utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack för talman. Ja, precis som Jasmine Posio säger, så är det just mellan alliansbyggande, samarbete, inte minst tvärregionalt, som vi kan driva de här frågorna med kraft. Vi är bland annat aktiva inom rörelsen She Decides, som specifikt handlar om rätten till abort. Resultatet är att gruppen av likasinnade när det gäller frågor för SRHA har ökat. Och den här alliansen som Jasmine Posio nämner, den lanserades ju på förra årets FNs generalförsamling. Men det som är intressant är att den samlade 30-tal länder, bland annat de som interpellanten nämner. Men det kom omedelbart på mötet en motallians som sa att vi kan inte acceptera det här, vi slåss för kvinnor och flickors rättigheter, vi är för SRHA. Så att det blev så att säga ett svar direkt. Så det är inte så att de här krafterna är större än vi som kämpar för kvinnor och flickors rättigheter. Men däremot så har de blivit väldigt mycket mer uttalade. Och jag är faktiskt väldigt orolig för det här.
Av det totala svenska biståndet så gjordes 2019 så användes mer än 6% till SRHR-insatser. Det är nära totalt 3 miljarder. Och vi har ju från de länderna som stöder SRHR-frågor gått in när USA har tagit tillbaka sitt stöd från alla de här organisationerna som kämpar för SRHR-frågor. Liksom Jasmine Posio så ser jag positivt på en ny amerikansk administration och förutsätter att man kommer att ta bort den här så kallade gag rule. Och jag vill också åter önska god jul till interpellanten. Tack för det. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 124 av Jasmine Posio, Vänsterpartiet.